Jag kunde glömma det. Du är inte ledsen, va? Nej. Bra. Du ska ha din present. Mamma, jag behöver ingen present. Jag behöver ingen present. Va? Jag behöver ingen present, mamma. Behöver ingen present? Vad är det för larm? Klart du ska ha present när du har födelsedag. Nej, jag behöver ingen present. Här ska du få. Vet du vad det är? En glaskula. Nej. Spåkula. Den har varit din morfars mormors. Och Gud vet vilka hemskheter den har förutspått. Och trevligheter. Du kanske kan se din stora kärlek i den. Om du har hittat Yngve i den här, då är jag inte mycket för den. Simon! Vet du vad? Vi ska naturligtvis göra en födelsedagsfest för dig ikväll. Så kan vi ha flyttkalas på en gång. Hej. Det här är Olga. Jo, när jag ringer för att vi... Sitt så, Simon. Var still så. Va? Nej. När jag ringer för att... Vi ska flytta idag. Och så tänkte vi ha sån här litet knytkalas vid sex. Nej, nu är det inte Lola. Det är ju hon. Ja. Men... Nej, han dyker väl upp kanske. Men ni är hjärtligt välkomna. Stopp. TVn. Men skruva ner TVn då!
Nej, jag kan inte. Varför har ni inte åkt? Morsan åkt i alla fall. Vad är det för larm? Ja, okej då. Hälsa henne att vi ses i den nya kåken imorgon. Som ringde? Bara någon dåre som hade ringt fel. Du, de där småkartongerna kan vara kvar. When you down in a... In my pocket, not one. Nej, det får vara. Låt festen fortsätta. Det känns precis som jag glömde. Så vackert. Nu ska jag se att han kommer.
ni som är de nya grannarna? Ja. Jag heter Bert. Bert Axelsson. Ja, Yngve heter jag. Ja. Yngve Laurin. Ja, det var Fasters hus. Det är någonting ni behöver låna. Någonting så är det bara att säga till. Penslar och dylikt. Ja, tack. Och kitt. Fönsterkitt har jag också. Ja. Då har jag en häcksax. Häcksax? Ja. Och så har jag bin. Bin? Ja. Jag vet inte om ni vill ha lite honung. Jag gör den själv. Ja, tack. Det var verkligen hyggligt. Ja. Men nu måste jag inte ha mina. Vi ses. Ja, om ni har lust att gå ut och fiska någon gång så är det bara att säga till. Ja. Jag rycker strömming och meter abborre. Det är gott om abborre här. Ja. Så kastar vi efter gädda. Alltså. Ja, det låter trevligt. Ja då. Det är bara att säga till. Så. Här är jag nu. Mm. Och det är bara du. Värst vad ni verkar uppåt då. Här kommer jag med presenter och allting. Var det nära ni efterskott på 12-årsdagen? Men gud vad snällt. Kom du ihåg? Mm. Men öppna då, får vi se vad det är. Ett hundkoppel. Det är ett hundkoppel. Vad flög det i henne? Mår den inte bra? Jag glömde Kilroy i flytten. Så vi får låna din bil och se efter om han är kvar i lägenhet. Kör försiktigt nu. Ja då. Vi får leta efter honom på vägen hem. Kom nu. Ursäkta, har ni sett en vit hund? Nej. Nu kommer jag för sent till nya plugga också. Till plugga? Det spelar väl för fan ingen roll. Hur saken är väl att hitta Kilroy. Ursäkta, har ni sett en vit spets? Nej. Hej, hallå, har du sett en hund? Hörru, har du sett en vit spets? Fan, jag pratar med dig, kan du inte svara? Har du sett en hund eller inte? Kan du inte säga ja eller nej då? Jävla sprätt! Hopplöst. Nej då. Jag vet att han kommer tillbaka.
Fattar du ingenting? Jag kanske överkör, kanske dör. Kilroy. Det är du, Simone. Vad är Kilroy? Hittade ni hunden? Hittade ni hunden? Nej. Du, vi får väl sätta in en annons. Vad letar du efter nu? Adressen till nya plugget. Jag skulle börja den flera timmar sedan. Nej, stopp nu. Så där kan du inte gå. Se ut så där i håret första dagen i skolan alltid. Upp och snygga till det nu. Upp med det! Pits! Det är bra så här. Simone! Släpp min hund, din förbannade skitgubbe! Det var det fräckaste. Er hund, det råkar faktiskt vara min hund. Släpp min hund, annars så skriker jag! Nu räcker det, jag varnar. Så du hotar mig också, va? Först försöker du stjäla min hund och sen ger du på oskyldiga kvinnor. Är du pervers? Är det ditt vanliga lilla nöje, va? Jag noterar emot det. Han är inte klok! Han har stulit min hund och jag vet fan inte vad han ska göra med honom. Nu släpper du hunden, gubbe lille. Fort som fan. Kom. Mamma, det där är inte Kilroy. Men Simon... Men Simon, vart ska du? Till plugget! Men du, hunden då? Ursäkta. Är det här jag ska vara? Rocka dinen, Pepsi. Är det du som ska börja här? Ja. Jag hade väntat dig redan i morse. Gick fel väg. Om du har gått så länge så kanske det är bäst att du sätter dig ner och vilar. Sätter vi i fönstret.
David. Jag heter Isa. Flinar åt. Så får vi hälsa den nya pojken Simon välkommen i klassen. Jag hoppas att du ska trivas här, Simon. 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 Jag. Ja. Ja, vem annars? Jo tack, det ska nog bli bra. Ja. Jaha. Jag slår upp sidan 54 här. Simon. Ja. Jaha, vi såg nyss en film om schimpanser. Till imorgon så vill jag att ni tar reda på allting om schimpanser. Ni kan gå på biblioteket eller om ni har några böcker hemma. Lägg av din pissrotta. Babianärsle. Skunkfjärt. Paddlort. Skitstövel. Dumhjärna. Om ni ska prata med varann så får ni göra det på rasten. Isak? Du kan väl visa Simon omkring lite grann på skolan? Ja, det ska jag göra. Skit. Och slog i läppen. Och så ska jag hjälpa henne upp och så trillade jag. Slog i näsan. Vad heter du? Vad heter? Ja, du har väl ett namn? Simon. Simon. Det ska jag komma ihåg. Vi vill gå och tvätta henne. Så, nu är det slut på det roliga. Sjunga. Han är fan inte klok. Jag tycker han är gullig. Ja, men det säger du ju bara för att du är kär i honom.